Jätteroligt har det varit än så länge. Det var fantastiskt i morse när vi började med morgonmeditationen redan 8:15. Jag förstår inte ens hur folk hinner upp hit från, för mässan öppnar ju då faktiskt. Men det var så mycket folk och så fin stämning redan från början. Så att det känns som att vi satt en ton för de här 4 dagarna som kom jättefint. Jag tyckte det gick bra. Jag var ganska nervös innan och jag var jättenervös för att jag skulle läsa i min bok. Men jag tyckte att det gick bra. Jag tyckte Ludvig som intervjuade mig fick mig att liksom spräcka upp lite och sådär. Och det var trevlig publik. Jag är nöjd. Ja. Det var jättespännande för Per Svensson ställde väldigt bra frågor. Han kan ju Luther och skrivit själv en bok om Luther. Och det gjorde att han kunde ställa väldigt initierade och utmanande frågor. Vilket jag gillade. Kan du kort berätta om din bok? Tysta rop heter den och handlar om 4 barns livsöden som jag mötte i mitt arbete för ECPAT och VCP när jag utbildade framförallt barn som var i riskzon eller varit utsatta för barnsexhandel om deras rättigheter. Ett fruktansvärt tungt ämne låter det som. Ja, det har verkligen varit stundvis enormt tungt att jobba med, men samtidigt så har det känts otroligt viktigt att deras ord, alltså deras röster görs hörda. För det är det starkaste verktyget i kampen mot barnsexhandel, det är kunskap. Jag tycker att Hassan Blassin var fantastisk att lyssna till. Dels hans tankar om vad det är att vara författare, men också det han berättade för oss om Irak och situationen i Irak och hans tankar kring vad världen måste göra i flyktingfrågan. When you ask any publisher here, like how many book you translate from Arabic, nothing. Maybe one book, like 2 years. Every 2 years they translate one book. If we the Arabic people, they are noisy. They have a lot of a problem. Maybe now with the ISIS through history. So if we want to understand the Arabic people, it's a great way to read literature. They need to see this country out the cliche, out the media. Media make fast food.